Tyvärr så pratas det inte tillräckligt mycket om hedersproblematiken här i Sverige. Och vi måste bli bättre på att prata om det, men också på att agera väldigt snabbare än vad vi gör. Utrikesdepartementet har fått i uppdrag att stärka arbetet kring barn och ungdomar som förs utomlands. Det handlar då om exempelvis tvångsäktenskap, könsstympning, men också så kallade uppfostringsresor. Just uppfostringsresor är något som vi sällan hör talas om. Oftast förknippar man hedersproblematiken med tvångsäktenskap och könsstympning, men det finns faktiskt även det som förs utomlands för att åka på så kallade uppfostringsresor. Fru talman, förra året så hade Utrikesdepartementet 127 stycken ärenden kring hedersproblematiken. Och då är mörkertalet antagligen mycket, mycket större. Av dessa 127 stycken ärenden så gällde cirka 30 ärenden pojkar. Eftersom mörkertalet är så stort så vet man inte exakt hur många det rör sig om. Många av dem som kommer tyvärr aldrig till myndigheternas kännedom. Och det kan handla om hundratals pojkar och unga män som förs utomlands för att uppfostras. Tyvärr så saknar vi tillförlitlig nationell statistik på det hela. Och det är att svika barnens behov och rättigheter. Fru talman, statsrådet nämner 25 ärenden om så kallade som rörde så kallade uppfostringsresor med minderåriga unga vuxna. Jag skulle vilja veta av statsrådet hur många av dessa 25 ärenden har lett till konkreta åtgärder och riktiga straff. Som jag nämnde i interpellationen så har Utrikesdepartementet varnat för att unga som skickas till bland annat Somalia och Kenya ökar. Där riskerar pojkarna att bli inlåsta på uppfostringsinstitutioner där de blir fastkedjade eller utsätts för våld. Dessa anstalter växer och någon gör pengar på de här anstalterna. Fru talman, Sverigedemokraterna vill införa en möjlighet till utrikesförbud för barn som är i riskzonen för bortgifte eller könsstympning i hemlandet. Det är också viktigt att inkludera uppfostringsresor i denna lagstiftning. Hur ser statsrådet på detta? Tack, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Ja, tack så mycket, för talman. Jag upplever att Sara Gille upprepar en del av det som jag sa. Det är ju så att Utrikesdepartementet har, som jag också nämnde i svaret, 25 stycken fall som man har utrett på som handlar om att man har förts ut när det handlar om bortgift eller tvångsäktenskap eller könsstympning. Jag skulle säga att vi talar ju allt mer om hedersrelaterad problematik, om hedersrelaterat våld, om de konsekvenser som detta kan leda till för barn, unga och för den delen också vuxna. Jag tycker också att vi agerar på den kunskap som vi har, men det gäller också att hela tiden arbeta för att öka den kunskapen, och det hedersrelaterade är ju i sig problematiskt. Det finns inte specifikt eller enkelt definierat begrepp när det gäller hedersbrott i brottsbalken. Det är ju dessutom, om jag får säga, sakens natur, alltså det faktum att det på något sätt skyddas, att ingen riktigt talar om det, att det är svårt att få fram bevis, det försvårar naturligtvis. Det hindrar ju inte att vi ska göra allt som vi kan, och jag beskrev också att det kommer en proposition här senare i vår, och det finns anledning att i mycket mer detalj kunna diskutera vilka avvägningar som vi gör. Där frågan som till exempel har funnits med i utredningen har varit hur ska man kunna kanske till och med lyfta frågan om tvångsomhändertagande, vilket ju är ett sätt att verkligen se till att om barn riskerar att föras ut och sen vad konsekvensen skulle kunna bli. Könsstympning, tvångsäktenskap eller uppfostringsresor. Om man upplever på det sätt som man kan göra i skolan i andra sammanhang att orosanmäla, också kunna göra det i sådana sammanhang och kunna ha möjlighet att också tvångsomhänderta i de sammanhangen. Är ett av de förslagen som har utretts och som också bereds. Jag kan inte föregå hela den propositionen, men den kommer under våren. Jag tror att den kommer ge anledning till både fortsatt diskussion men också många svar på de frågor som Sara Gille och många andra naturligtvis ställer sig. Det är väldigt, väldigt oroande. Och samtidigt är det så att vi behöver se över lagstiftningen, men varje enskild kommun behöver också ha en strategi för hur man arbetar. Hur vet man i en skola vilka elever som skulle kunna befinna sig i en situation där ett hedersrelaterat våld eller om man nu till och med upplever att det skulle finnas en risk för att barnet under sommaren förs bort, i allra värsta fall inte kommer tillbaks, men också kunna komma tillbaks med de konsekvenser som jag nämnde kanske som följd. Hur reagerar man då
som personal på skolan? Vart vänder man sig? Det är klart att det är viktigt att ha den typen av strategi och kunskap i en kommun och kontakt med socialtjänsten. Tack. Tack så mycket, Sara Gille, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det här är ju tyvärr ett växande problem idag. Pojkar som utsätts för fruktansvärda handlingar som ingen ska behöva genomlida. Och det är fruktansvärt att någon kan behandla någon så. Fru talman, det är 2020 idag och det är märkligt att det här ens förekommer i Sverige. Och att man fortfarande inte har någon tillförlitlig statistik vad gäller uppfostringsresor. Det här borde inte få förekomma någonstans. Regeringen vill förbjuda plastprodukter. Och här anser man att inte kampanjer räcker för att få genomslag. Men när det gäller barn som förs utomlands mot sin vilja för att antingen giftas bort, omskäras, könsstympas eller föras på uppfostringsresor så har man inte nog med att tillsätta lagar och förbud. Det här borde behövs tillsättas flera lagar kring detta. Bland annat så behöver Sverige en lag som tvingar föräldrar och släktingar uppge vad deras barn är. När 9000 vuxna män som ljugit om sin ålder riskerade att tvingas lämna Sverige, då tog det bara några månader att få fram en lagstiftning som skulle skydda dem. Men när det gäller uppfostringsresor, tvångsäktenskap med mera, då är regeringen inte alls lika intresserad av att ingripa lika snabbt. Jag skulle vilja fråga statsrådet därför vad det här ointresset beror på. Är det för att det är omyndiga barn som det handlar om, eller är det för att det är pojkar och flickor? Varför prioriterar regeringen inte dessa individers trygghet lika högt som vuxna afghanska män? Anser statsrådet att regeringen gjort tillräckligt kring detta? Och anser regeringen att det hela verkligen ska ta så lång tid? Tack, fru talman. Tack så mycket, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Tack vare den sittande regeringen så blir ju barnkonventionen lag nu från och med 1 januari 2020. Det visar att vi tar barns rättigheter på allra största allvar. Och det gäller alla barn, oavsett deras bakgrund, vilket land de är födda i, vilka ekonomiska förutsättningar de har och så vidare. Det gäller alla barn. Tvångsäktenskap och könsstympning är inte tillåtet. Om det är någon som tror det så är det ju att vara ganska missinformerad om hur verkligheten ser ut. Det är inte så att det är tillåtet. Frågan är ju hur vi på ett mycket bättre sätt upptäcker. Hur ser vi till att de barn som är utsatta känner sådan trygghet att man vågar berätta vad man är rädd att utsättas för, vad man riskerar att utsättas för. Hur ser vi till att det finns vuxna med kunskap om hedersrelaterad problematik? Hur ser vi till att personal både i socialtjänsten, i skolan, i föreningslivet vet vad som skulle kunna hända? Vet vart man ska vända sig om man är orolig för att ett barn kommer att i värsta fall föras bort för tvångsgifte, könsstympning, tvångsäktenskap eller liknande? Men det är ju lika allvarligt med den hedersrelaterade våldet, med alla de insatser eller de åtgärder som görs som innebär att kvinnor blir begränsade, som inte känner samma frihet. Hur ser vi till att vuxenvärlden, att myndighetssverige faktiskt ser detta och vet vad man ska göra? Jag vill återigen understryka att det är inte tillåtet med tvångsäktenskap. Barn har inte rätt att gifta sig. Det är inte tillåtet med könsstympning, så det är inte lagstiftningen som i grunden är fel. Men hur skapar vi den tryggheten som gör att barn och unga vet vart man ska vända sig? Vet naturligtvis att detta är något som man inte ska utsättas för, att det är något som är fel. Och jag återupprepar, under våren 2020 så kommer en proposition. För det är också frågor, ska man ändra lagstiftning? Ska vi begränsa inte bara människors frihet utan kanske också göra tvångsomhändertagande? Såklart att det behövs en utredning som också ändrar lagstiftning, och den kommer i vår. Tack så mycket, Sara Gille, Sverigedemokraterna. Varsågod, slutord. Tack, fru talman. Att det överhuvudtaget pågår och finns i Sverige så innebär ju det att regeringen inte har agerat tillräckligt. För mig är det glasklart att detta inte ska få förekomma varken i Sverige eller någon annanstans. Jag hoppas ändå innerst inne att statsrådet också håller med om det. Även trots att regeringen inte handlar tillräckligt snabbt. Ett barn ska få vara ett barn och ingen ska få vara någon annans ägodel. Fru talman, statsrådet försöker verkligen få det låta som att regeringen agerar emot uppfostringsresor. Men verkligheten säger ändå någonting annat. För under de här 5 åren som den här socialdemokratiska regeringen nu har suttit så har ingenting gjorts för att förhindra att pojkar förs utomlands på uppfostringsresor. Att införa lagstiftning av den här sorten som innebär betungande offentlig rätt och
nya straffförbud bör från ax till limpa inte ta mer än 2-3 år, och ni har suttit i makten i mer än 5 år. Trots att det gjort utredningar som till och med påtalat behovet av snabba åtgärder så händer väldigt lite. Att skylla på att det är normalt att det tar lång tid håller inte när man samtidigt kan lagstifta om vuxna afghanska män som borde kunna ta vara på sig själv, och då plötsligt är lagen klar på några månader. Hur kan regeringen inte agera tillräckligt snabbt i den här frågan? Det är inte anständigt ett land som Sverige att blunda för det faktum att unga män från dessa länder far mycket illa. Tack, fru talman. Tack. Socialminister Lena Hallengren, slutanförande. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag upprepar, barnkonventionen reglerar barns rättigheter. Den gäller alla barn. Jag har väldigt svårt att köpa Sara Gilles beskrivning att allt som inte fungerar, allting som fortfarande är ett problem, det är någonting som regeringen inte ser, som regeringen inte vill göra någonting åt. Det är naturligtvis så att vi inte vill ha vare sig tvångsäktenskap, könsstympning eller uppfostringsresor. Redan 2004 så uppmärksammades frågan om uppfostringsresor. Ett ganska relativt, får man säga, det sammanhanget nytt fenomen som man då inte var van vid, men det är ändå 15-16 år sedan. Då upprättades så kallade medlande blad, man skulle informera socialtjänsten, man skulle på olika sätt visa hur ska man kunna hantera och agera i en situation där barn och unga riskerar att föras utomlands. Nu kommer en proposition i vår och vi kommer få fortsätta diskussionen och samtalet då. Jag utgår från att det inte finns någon i den här kammaren som tycker att vi ska ha vare sig uppfostringsresor, att barn och unga ska föras bort mot sin vilja. Vi ska heller inte ha någon form av hedersrelaterat våld i Sverige. Det här är frågor som kommunen har ett stort ansvar för, som skolan har ett stort ansvar för, som socialtjänsten har ett väldigt stort ansvar för att se, att upptäcka. Det är inte alltid så lätt. Och vi måste se till att de barn och unga som utsätts känner sig trygga nog att de vågar berätta vad de är med om, så att det inte kan döljas innanför hemmets fyra väggar. Tack.